33 17. Bestäm de primitiva funktionen f av x till f av x. Okej. Okay. Stort f av x menar det. Så har vi f av x är lika med 6x adderar med 4. Adderar med 4. Så har vi stort f av x är lika med 6x upphöjt till 2, dividerar med 2, adderar med 4x. Eller förenklar vi f av x är lika med 3x upphöjt till 2, adderar med 4x, adderar med c. Jag glömde c där. Nu skulle vi leta efter när f av 1 är lika med 12. Så har vi 3 multiplicerar med 1 upphöjt till 2, adderar med 4 multiplicerar med 1, alltså x är 1. Adderar med c är lika med 12. Så det är 7. Så subtraherar vi båda led med 7. Så har vi c är lika med 5. Förlåt. För det. Det här är 0. C är 5. Så vår primitiv funktion nu f av x är lika med 3x upphöjt till 2. Adderar med 4x. Adderar med 5. Jag glömmer hela tiden att ta bort ljudet för den här datorn. Här har vi b. Säger b. F av x. Är lika med 4x. Subtraherar 3x upphöjt till 2. Så primitiv funktion. Är lika med 4x upphöjt till 2. Subtraherar 3x upphöjt till 3. Oj, dividerar med 2. Dividerar med 3. Förlåt. Adderar med c. Glömde det. Förenklar vi. Vi har 2x upphöjt till 2, subtraherar med x upphöjt till 3, adderar med c. Villkoret är f av 2 är lika med 8. Lite konstigt där. Så har vi 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 2, subtraherar med 2 upphöjt till 3, adderar med c är lika med 8. Det här är 0. Hoppas att ni förstår, det här är 8, det här är 8, det är 0, plus c är lika med 8. Så c är lika med 8. Så har vi f av x är lika med 2x upphöjt till 2, så tar vi x upphöjt till 3, adderar med